Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen och det här, det är Hitman. Det kommer snart ett nytt Elusive Target och jag för mig det är på Colorado. Vi skulle kunna ta ett Escalation kanske. Jag funderar på om det fanns någon på Bangkok. Nej, vi kör Bangkok. Vi kör vanliga Bangkok. Bam! Jaha, vad ska vi hitta på idag då? Skjutan i huvudet. Okej. Okay. Det kan vi ordna. Sniper Assassin. Det var Jordan Cross. Jordan Cross ska vi skjuta i huvudet. Och sen kan Morgan vill vi dränka alltså. Hur får vi ner han till Linen Room? Okej. Vi börjar med Ken Morgan. Och sen skjuter vi Jordan Cross i huvudet. Det låter väl bra, eller hur? Då gör vi så. Bam! Klubb 27. Då ska vi se. Då ska vi planera lite. Och jag tänker att vi tar... startar rummet. Vi ska självklart ha den pickarollen med oss. Och sen, vad ska vi ha för kläder idag då? Varsågod. Lockpick behöver vi inte här. Disposable scrambler. Show details. Electronic lock. Ja, men det kan vara bra att ha med sig. Tänker jag. Sen då så skulle vi kunna ta... den här tror jag. Ja. Vi gör sådär. Jag tror det här blir bra. Och så ska vi smuggla in något också till sviten. Jag vet inte. Coins tar vi med oss. Sådär då. Rock'n'roll. Och här är vi sviten i vår Hokkaido-dräkt. Varsågod. Vi börjar med att ta upp mynten. Sen ska vi ringa room service. Bara så vi får lite... kläder och leka med. The minibar has not been replenished. Please see to it at once. Dun, dun, dun. Comfy, comfy. Jag skulle vilja ha något kasta i huvudet på dem för det går mycket smidigare. Det har jag väl inte. Det har jag inte. Kom in. Kom in i stugan min. Kom ska ni få smaka. Hej. Fixar du minibaren? Ja, du behöver inte skrika. Ja, kom. Minibaren är här. Gamla tratt. Så. Bort med dig. Flyttar vi lite dig här bara. Så någonting. Hej du. How are you, sir? Hej, hej. Kan du komma in hit? What was that? Jag vet inte du. Så, tackar. Don't you all got me. Så, in och sov här på mattan. Du får lite bekvämt. Varsågod. Smack. Då ska vi hitta den här Queen Suiten så här. Hitta dit. På ett smidigt sätt. Smask. Jo. Jag antar... nu ska vi se. Red Admiral Lounge. Lounge. Det här är ju inte... den. Den måste ju nästan vara en trappa upp, tänker jag. Jag tror till och med står. Hoppadapadap. Nej, vi gör så att vi kutar upp här. Jag har aldrig hittat den ordentligt. Hej, hej. Like a male maid? Tyst på det. Vart kan den vara? Kitchen. Kitchen! Det är den, ja. Det här är ju mer ett kontor än en svit, tänker jag.
Hade varit trevligt med lite skyltar. Badrum. Det här skulle ju kunna vara en svit hela det här liksom. Men... är det här uppe någonstans kanske? Baden. Gud, han är läskig. Alltså att jag inte har lärt mig vad den sviten ligger än. Det är lite dumt. Skulle ju kunna vara här uppe, tänker jag. Eller så är det jag som bara trattar runt och inte har en aning om vad jag sysslar med. Jag menar, vem har det här? Varför skulle det vara ett hjärta här? Det är ju jättekonstigt. The Queen Suite. Jag för mig det ska stå där och jag har sett den någon gång. Men... rätt otydligt av mig just nu. Hej. Det är bara kitchen. Ska vi se. Kanske står här till och med. Penthouse och Queen. Ja, men det ska finnas här. Undrar om det här är The Queen Suite hela faderullan då. Vi tar upp han hit. Mr. Morgan! Mr. Morgan, säger! Your suite is ready! Come on! Where are the fresh flowers? Ja, vi kan ju gå ner och hämta den här också, tänker jag. Det är väl lika bra att hämta det här kortet då, va? Hej, hej! Fan. Alltså, var han tvungen att stå exakt så där. Mm. Då är vi av med honom i alla fall. Mask. Inga problem. Easy peasy, lemon squeezy. Och så har vi den där, tackar, tackar. Hello. Jag ska bara ha ett keycard, ingen problem. Åh, hej. Kolla där du tar ut dig bara för du är så trött. Och så ser han mig! Trattskaft! Ja, sorry mannen. Ja, vi får väl göra så här också. Dropp. Fan, att han ser mig där. Jag skulle bara gått och... Så vi är trött där också. Så har vi det här som jag alltid är dålig på. Det är väl lite mer råttgift, eller mer. Kortet är i den där, ja. Skulle kunna ha tagit polisuniformen och gått här istället. I hope it wasn't disgusting. No, it's just stupid. Someone left their wallet in their pockets. And it had at least a couple of thousand baht. Why don't people check their pockets before sending them to the laundry? Well, did you keep them? No. Tack. Sådär då. Då går vi back in business och trattar
sönder Kent Morgan. Ken heter han, inte Kent. Close enough. Well, well. Mr. Morgan, please. I need to kill you. Oj, vart han är nu? Där, dörr. Okej, okay, Mr. Morgan. Jag tror det är nästan smidigare att gå det här hållet och sen ner. Whoops. That is Ken the Ken. Ken. Hey, hey. Mr. Morgan, sir. When can I have my suite? Please accept my heartfelt apology for the mishap earlier. The Queen's suite is ready for you. Follow me. Well, that was relatively fast. Very well. Lead the way. Hej, hej. Inte vända dig om nu. Come on, Mr. Morgan. Sir, I'm waiting for ya. Sir. Come on, Mr. Morgan. Sir. Mr. Morgan, please hurry up. Yeah, it's pretty dramatic, to put it mildly. I mean, boom or bust, am I right? I don't really have an opinion on that, but please. Okay, so, can I tell you why I'm out here in the first place? Yes, well, maybe. Är din livvakt fortfarande med dig? Det vet inte jag. Ser inte så ut. Vad gjorde du där? Gick du in i väggen precis? Hey, get busy. Vad står det här då? Penthouse Queen, varsågod. Mr. Morgan. Vad är det med dig? Vad är det? Han har kommit in i livvakt. Kom. Here we are. Oj. Everything is to your liking. A definite improvement. Hardly the Burj Al Arab. Let's take a closer look. Vi har din livvakt i ett rum. Mig själv. See there? A smear. As expected. But take care of it, please. So sloppy. Inga problem. Jag fixar. Det är väl fint, eller? Ja, jag fixar det här också. Det är lugnt. Covered in dust. I dare say this so-called cleaning. Ja, jag håller på. Så. Allt ska man behöva göra själv. Everything seems to be in order here. Ja, men det är för att jag fixar det. I fix. No problem. Calcium stains. Why am I not surprised? You know what to do. I fix.
now. We'll always be masters and servants. Crime. Ground zero. Let's take a closer look, shall we? Ah, trätthål! Kan man göra så här nu? Det här blir väldigt intressant. Don't do. Det där var inte riktigt meningen. Ah, vi klarade en challenge i alla fall. Gör vi så här då. Mr. Morgan, goodbye sir. Ja, det var inte riktigt. Men vi klarar en challenge i alla fall. Alltid något. Nu ska vi döda Jordan Cross då. Med ett skott i huvudet i vad heter det? Sångboothet. Inte det smidigaste, men sånt som händer. Så, då ska vi över till den där sidan då. Helt enkelt. Boom, boom, boom. Badum, badum. Undrar om jag typ kan springa fritt med den här bodyguard-grejen. Jag vet inte. Vi märker. Mr. Bodyguard. Mr. Bodyguard. Yeah, dude. Ursäkta, jag vill igenom här. Let me know if I can be of help. Tack. Det där var inte riktigt meningen. Det här räknas som trespassing. Varför reagerar inte de där och bara sa fy? Ska vi se, källaren. Börja med poliskostymen, tänker jag. Hej, hej igen. Tis på er. YOLO. Jag blev bara trött. Alltså jag failade ju genom att döda en tratt där innan. Så att och så går jag åt det här hållet. Fel håll. När jag blev upptäckt. Okej, hur långt kom vi in här nu då? Vi måste ju hitta... någon sån här trapp så vi kommer in. Är det säkerhetsrummet här inne? Okay. Hey, slow down, my friend. Intressant. Där har jag nog aldrig varit inne. Kan du öppna här åt mig? Eller blir det här bypass? Who are you, man? Do I know you? What's this guy's problem? Okay, det här blir då. Okej, här har jag aldrig varit inne. Ja, vi får nog ta och rensa här, tänker jag bara. Hey, why aren't you listening to me? Are you deaf? Come on. Jesus. Ah! Och jädra vad grejer det låg här då. Intressant. Where'd he go? Jaha, nu ska vi ordna det här på något smidigt sätt då. Inte riktigt meningen, men sånt som händer.
Ett skott kvar. Hej hej. Det ska bort och sen du ska bort. Hej. Excuse moi. Bam, den här var jättetrevlig. Varför? Right there, he's right there. Tills bara. Target lockdown. Okej, okay, vi får vänta sen till lugna ner sig, tror jag. Jag tänkte ju ta hans bodyguard kostymgrej. Vem är det som ser? Det är någon där nere, tror jag. Eller? Eller är det någon här uppe? Fan. Kom igen. Har vi nå? Vad är det här för disguise, undrar jag? Det var bara en pistol. Har vi ingenstans att gömma den här trappen? Jo, där. Aj, aj, nej, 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 nej. Åh, så glömde jag kolla minimappen. Ho, ho, ho. Okej, era taratskaft. Inte riktigt meningen. Kan man skjuta på sån här? Ja, det kunde man. Era äckeltrattar. Get the perp now. Ah! Over there. Get eyes on him. Target spotted. Lost sight of him. Move to a better position. Det här var inte riktigt meningen. Nu blev det så här. Får byta till ljudtekniker sen och sen låta det lugna ner sig lite. Det här var ju oturligt, så att säga. Rätt i datorn. Det var inte meningen. Searching. Det var du. Men var det som... här, du. Aj, aj, aj. Så. Inget har hänt här, det är bara en massa mord. Jag vill ha ammon. Hej. Command, I've arrived at the location and it looks clear. Ja, jag får väl vänta tills det lugnar ner sig. Jag vet inte riktigt vart Jordan Cross tar vägen. Och jävlar vad folk det är som hade vita pluttar nu då. Kaos! Hej. Jag jobbar med IA. Här då. Så,
Vi tar en liten paus här så får jag skjuta han i huvudet här inne då. Nu så kommer han ner. Nu har det lugnat ner sig. Det är fortfarande searching, men nu undrar jag så här. Den här är soundproof, men ändå. Bartoli 7S, 7R. Underpowered. Jag visste inte ens att det fanns två. Olika. Men här har vi vårt target. This is Chase. That is Jordan Cross, revered and reviled in equal measures. Huh? Okej, okay, jag skulle ha skjutit han igenom här, tror jag. Nej, får du skjuta ut. Okej. Okay. Det jag tänkte försöka göra nu är att få, vad heter det? Alla kostymer. Det har jag inte fått. Damn! För de flesta vakterna är väl ute. Nej, tvätthål! Vi låste ju upp ett par challenges i alla fall. Så att om jag tar replay mission så borde jag ha lite nya saker, va? Ska vi se. Undercover. Den där hade jag inte, tror jag, va? Jag tror jag var level 10 när jag startade. Den där är nog ny. I guess. Bara ta vad som helst. Ta kaststjärnor, varsågod. Har vi fått något här då? Jag skulle vilja sortera efter när jag fick det. Ser inte så ut. Så klarar jag banan lite snabbt nu så ska vi se vad jag fick. Helt enkelt. 6000 till nästa nivå. Så att jag testar det, så är vi strax tillbaka. Ja, nu har jag försökt köra det några gånger men jag misslyckas på så otroligt enkla saker. Men jag råkade få lite andra challenges också. Så bara se om vi har låst upp något mer här. Nej, vi har fått en level up. 13. Det är väl den här storage room då som vi har fått ny. När är nästa sån här då? 16. Jag tror inte vi har fått något nytt här. Det där är bara små saker. Ska se här. Large agency pickup. Så det dykt upp något. Tror inte det. Det här har jag aldrig testat. Det är Silence Shotgun. Det ska man testa någon gång. Jag vill testa bara hur den låter. Det gör vi! Gör så här. Nu kör vi bara en YOLO här. Från sweeten. Så kan vi ta med oss. Det där har jag inte heller testat. Extra penetration i den verkar det vara. Eller om det är automat. Jag vet inte. Jaja. Jaja. Jag vill slänga upp en. Och en mina. Nu kör vi en sista YOLO. Och sen får det vara bra för idag. Jag har kommit ganska bra på vägen i alla fall. Jag testade bli trummisen off-cam. Det var lite synd för det var väldigt roligt. Så jag får väl göra om det någon gång. Väldigt rolig scen i alla fall. Okej. Rock and roll. Hello. Aha, vilket ljud. Bam. Bam. Bam! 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 Den här var riktigt nice! Riktigt nice! Fan vad trevlig! Hello, say hello to my little friend! Okej. Är det någon med vakter? Nej. Bom, bom, bom. Boom, boom, boom. Kan jag göra så här? Nej, det var skottsäkert. Hej, hej. Okej, vi får göra så här. Säkra upp här. Bam.
Hej. Wow, det var någon som dog. Bam, bam. Klick, klick, klick. Okej. Understood. Understood. Freeze! Freeze! He's in the corner. Shit. Är det här? Nej, det var det där. Ja, det här härligt ljud var ju den här också faktiskt. Tyst! Polisen var ju nära att träffa honom. Eller livvakt var det i och för sig. Ja. Roliga vapen. Ja, vad tyckte ni om det här? Lämna gärna en kommentar och tryck gärna tummen upp. Och om ni inte prenumererar så gör gärna det. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Tack så mycket för att ni har tittat. Hej hej!